Ja, Rebecka Pettersson klar för semifinal i Näsby Park. Om vi tar matchen här kort, vad säger du om det? Jag spelade bra. Spelade stadigt. Så. Och det har varit ganska lätta matcher resultatmässigt den här veckan. Har du spelat bättre den här veckan än förra veckan? Betydligt bättre. Förra veckan så kämpade jag mig mer till vinsten faktiskt. Rätta mig om jag är fel, men det känns som att du känns säker på den här nivån nu. Att det ska till en del för att slå dig. Absolut, jag har väldigt mycket självförtroende just nu. Och jag tror på att jag kan bättre än så. Liksom, så att är det något speciellt som har hänt? Eller bara, är det just självförtroendet? Eller om du jämför dig själv idag mot för 7, 8, 9 månader sedan? Jag rör mig mycket bättre nu än vad jag gjorde förra året till exempel. Så det är i alla fall en stor sak som har verkligen förbättrats. Vad återstår förutom att slutföra den här tävlingen för dig under året? Jag ska till Mexiko på 25 000. Det ska bli kul. Och det är någonting du har testat lite grann i år också och fått lite utdelning? Absolut. Inte så stor skillnad? Det är stor skillnad från 10 000 måste jag säga. Att vara på tävlingen eller motståndet? Nej, alltså motståndet. Mm. Men det är skönt att man känner att man ändå klarar av det liksom. Lycka till. Tack.